Tjena och välkommen till en ny video. Nej, skitsamma, jag skiter. Jag vill inte vara med. Jag vill fånga frågor här istället. Nej, nu var det här tråkigt. Nu hörde jag någonting. Nej, det var någon frågor va? Nej, det var inget. Zelda, vill du aldrig vara med i bilden? Nej, men som sagt, Zelda ska inte ta hand om min kanal. Det kan nog inte bli det ju lite hur som helst kan man säga. Nej, men i alla fall, jag tänkte så här. Djungkorvsvideon som jag gjorde, ni får kolla där, länk i beskrivningen. Jag tyckte det var väldigt roligt att göra, lite såhär experimentera konstigt, du vet, med korvbröd och så banan och choklad och kolasås. Så idag, jag tänkte liksom fortsätta med det här lilla konceptet och så göra något helt nytt. Så min huvudverktyg till detta, eller redskap, eller matlagningsredskap, det är ju en mixer. Så tanken är att jag ska göra en variant av en smoothie, tänkte jag. Och det är inte vilken smoothie som helst, utan jag kommer till det. Utan det här är ju någonting som vi äter kanske en gång om året, eller något som kommer nu så här just i de här tiderna. Här ska jag lägga till en liten smakdetalj också och se om det blir något bra eller inte. Så att jag tänker ni hänger med och så får ni se vad det kan leda till. Så jag tänkte vi tar oss och går till köket och så tar vi fram vad vi ska ha helt enkelt till den här smoothien. Så vi tar och kollar här, vi tar fram lite mjölk för att det jag ska göra nu, den är lite tjock, man behöver någonting så att det blir lite löst va. Sen ska vi ska ha, ja som sagt, vi ska ha semlor. Så den här smoothien är alltså, ska vara gjort på semla helt enkelt. Och är det något man gjort där innan ens? Har någon provat gjort en semla smoothie liksom? Jag tror inte det va? Så jag tänkte, vi ska göra det. Och då tänkte jag vi ska ta fram lite... Vi ska ha lite annat här, hallon ska vi ha. För det är ju för att det ska bli lite smaksatt så här. Bli för maffigt. Så lite hallon. Här har vi alltså stavmixer som vi ska använda. För att mixa ihop detta med, så ska vi bara hämta mjölken också. Så där, nu har jag egentligen alla ingredienser jag ska ha, men jag ska ha ett glas också med något tjockt sugrör, så det måste man ha, det känns ju viktigt med. Frågan är ju, vad ska man ha för glas då? Kan man ha en sån här kanske? Alltså kolla, jag har ju hur mycket glas som helst i det här skåpet, så det finns lite att välja på. Så det fick bli ett sånt här glas. Det ser ut som en milkshake-glas, så det passar ju bra till det här. All right, då sätter vi här vid bordet och så gör vi den här efterlängtade jävla smoothie med den här liksom. Men det här är semlor med helt vanlig, vad ska man säga, mandelmassa i. Så det är ingen sån här vanilj. Och vi ser om vi får upp det här. En helt vanlig semla med mandelmassa i. Så jag häller i lite mjölk. Frågan är hur mycket vi behöver ha. Tänker vi häller i lite sådär kanske. Ungefär 2-3 deciliter då. Så, stoppar i den där. Stoppar i alltihop så bara. Vi delar lite på den och så kör vi halva först. Så får vi se hur det blir så att inte det förstör hela grejen här. Så, sätter vi igång och mixar den här delen först. Jävlar hur det luktar semla. I fan, vi stoppar ner den här med. Så. Alltså, den är ju helt rinnande i liksom. Så här, så att det finns liksom ingenting kvar. Så frågar jag om det här.
Frågan är inte man ska ha två stämmer i. Jo, vi kör på två stämmer för att få vi se. Jag har ju ändå köpt två så att det ska kunna bli bra. Men jag kör i hela skiten där nu. Får vi se hur fan det blir där. Och på med locket, kör vi igen. Fan. Vet du, jag känner så olustigt eller? Alltså den här liksom det. Kommer lukta här. Det här blir jävligt intressant alltså. Lukta får vi se. Åh fy. Ja, nej, jag vet inte. Ska du ta hallon i också? Ja, men jag ska smaka först lite. Jag ska ta fram ett glas tänkte jag. Och jag kanske inte. Nej, jag står på någon. Jag ska ta ett glas. Jag går in. Så det här var väldigt lite glas, alltså testsmaken, men det ser ut som att jag måste liksom mixa den här lite till. Så vi provsmakar den lite där, så får vi väl se hur det smakar. Kolla konsistensen här liksom. Det ser ju, alltså, ska jag vara ärlig. Så ser det ut som en jävla pannkaksmed liksom. Den är lite småseg så här. Och jag kan heller inte säga att den var äcklig. Jag kan säga att den var rätt god faktiskt. Men jag tänkte nu, jag vill gärna ha en semla med hallonsmak. Då kan man liksom hälla i några hallon i här. Så. Jag har inte så många kvar så nu kan jag ta den sista. Då har vi det. Så där. Nu är den ju rosa istället då så det ser ju lite kul ut då. Så. Så det är en smoothie gjort på semla. Den ser ju jävligt skum ut, men jag vill se hur den smakar också. Ja, varför inte liksom? Du känner ju semla-smaken fortfarande. Och så får du den här lite hallon. Tänk dig blanda i krossad hallon i mandelmassan. Och så äter du en semla. Ja, nu är det svårt att föreställa sig hur det smakar, men ungefär så känner jag att den skulle smaka. Jag tyckte den var väldigt god. Kanske inte stor favorit bland smoothies, men ändå kul att se vad sånt här smakar. Vill du smaka Zelda eller? Vill du smaka? Kolla. Samla. Du ska ju dricka upp allt det här om du vill. Om jag ska ge betyg på de här, då skulle jag nog faktiskt säga 5 av 10. Men den var inte äcklig. Då hade jag ännu sämre betyg. Ja, men typ 6 av 10 på övrigt. Så det är bara att säga skål liksom. Baby. Du måste smaka den här. Ja, nu spelar grannen piano där nere igen. Mm. Här. Du tyckte inte den var god, va? Jag tycker inte om mandelmassa. Men känner du smaken av mandelmassa? Ja. Det gör det. Ja, då var det inte bra. Men hallon då? Känner du någon smak av hallon? Lite. Ja, men säg så här. Om vi hade gjort med vanilj, hade du tyckt om den då? Alltså, om vi bortser från mandelmassa. Ja, men det tror jag. För den. Alltså, den ser ju rätt nice ut ändå. Mm. Mm. Jo, men den, tycker du om den? Men vad vill du ge för betyg? Jag gav 6 av 10. Åh, 4 av 10. 4 av 10? Ja. Okej då. Ja, tack för ditt betyg. Tack. Och provsmak. Okej, som sagt, då har vi gett våra betyg och den är väl inte helt
top-notch den här. Så du smakar nu då Zelda eller? Hallå? Du smakar nu eller? Nej, den var ingen god. Vad ger det för betyg då? En nolla va? Ja, eftersom du är tyst. Nej men, tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prova den här smoothie någon gång. Testa med bara semla och mjölk en gång. Innan du lägger i en annan smaksats här. Så ha det bra, så syns vi i nästa video. Och skål på er.